Kanske jag som ska börja som är nyast. På något sätt blev ju det här det äventyr som jag hade förväntat mig att det skulle bli. Mm. Mer exotiskt, nu hade jag 2 år i Norge, vilket i och för sig var en större skillnad än vad jag hade förväntat mig när jag lämnade för Norge. Mm. Men det går inte att ställa jämförelse med det vi har här. Natur, kultur. Och jag vet träningsmatchen när vi mötte er. Mm. Då pratade vi rätt länge. Mm. Och alla de punkterna som du pratar om, solpämpning, du pratar om kyrkklockor som ringer, du pratar om hur människor är, stämmer ju. Så, och jag är väl fortfarande lite grann i den fasen. Nu har jag ändå bott här i ett halvår. Men du har ju 2 år till på det. Men vad var kontrasterna för dig? Ja, men det var just det här med för första tycker jag att det var en väldig ordning, tyckte jag. Ja. I allt ifrån hur man sköter om alla dessa gröna höjder. Liksom. Det är välklippt, det är fint. Det finns en väldigt tydlig att man vill följa de regler som är uppsatta i samhället. Ja. Oavsett vem du är så är det liksom det som gäller. Ja, det är det som gäller på något sätt. Det gäller att ta reda på vad som gäller. För det var ju någonting som man kanske inte riktigt... Nej. Så här gör vi här, utan man fick lära sig seden. Ja. Allt ifrån att sätta på farthållaren så att man håller hastigheten till att sätta på de där lapparna på... Var ska jag köpa lappar till sopsäckarna? Var köper jag dem? Vad heter det? Allt det där var ju en... Och att folk hälsade på när man var ute och gick. Det har jag reagerat på. Jag måste säga, det är ju... Ska bli lite mjukt och tycka det är mysigt. Ja, men det finns ju något väldigt charmigt över det. Jag tror att det stämmer överens med den här bilden som vi har i Sverige över det där lilla sagolandet. Och jag tycker de hockeymänniskor som jag har varit... svenska hockeymänniskor som har varit här och som är här, så känns det som att vi delar ungefär samma bild. Jag har inte hört någon som pratar negativt. Men jag kan hålla med det du säger med de här vardagliga praktiska grejerna. Där är det en annan... Det märks att det är längre bort från Sverige. Det vill säga att du bär ett eget ansvar för ditt liv. Jag kände någonstans, jag tror jag sa det i en tv-intervju tidigt, att det känns som att svensk mentalitet så lämnar vi vårt öde i andra människors händer. Vi förväntar oss att systemet ska sluta upp. Här är du din egen chef på något sätt. Det är liksom inte 68 mackor om dagen, utan det är... Nej, utan här finns det någonstans en skyldighet att ta på det. Och det kanske är... Jag säger inte att det ena är mer rätt eller fel, utan det handlar ju säkert om vad du har byggt upp för system. Ja, men jag blev positivt positivt se på det samhälle som Sverige ändå har, tycker jag. Men tycker du att det är ett bra samhälle? Ja, jag gillar det här. Jag tycker att det är ganska familjärt. Det mesta är stängt på söndagen, för det är en familjedag. Det vet jag att du har sagt att du gillar, va? Ja. Jag har inte hittat den ron. Nej. Men då lever jag ett annat liv än dig. Men det blir jag som måste planera. Ja. Och det är väl där som är lite... Det är så skönt hemma. Man kan åka till ICA, Max, eller var som helst. Handla. Det finns många affärer. Ja, det finns många affärer. Gröna, röda och allt vad det är. Men här måste du liksom... Men på något sätt så sorterar du så att du har liksom en här dagen där det är lite lugnt och tyst. Ja. Och du tvingas ju nästan in i en slags söndagsvila. Ja. Men du förväntas väl inte tvätta? Nej. Du ska liksom... Ja. Du ska gå till dig själv, kanske det. Ja. Och gå ut och man ser folk gå ut och äter rätt så flitigt liksom. Ja. Tillsammans då med vänner och familj. Så. Ja, jag tycker om den här respekten som jag upplevt. Det finns en respekt för andra människor fortfarande. Ja. Mitt och ditt, man kan skilja på det. Ja. Det är som jag har tänkt på det här. Nu kan ju inte, jag har fortfarande, även om jag har tagit bort några av de här nyhetsflasharna som kommer från Sverige, så är det ju någonting varje dag nu. Är det inte bombning så är det skjutning. Jag uppfattar inte att det är knappt någonting sånt här.
är det det? Nej, jag som lever i en bubbla. Nej, jag ser inget heller. Jag undrar liksom om det kanske är någon som har gett någon en armbåge på kok kanske. Ja, så dramatiskt kan det vara. Ja, alltså. Nej, men det känns inte som att det är samma. Jag nämnde en intervju för vår lokaltidning. Jag tog en promenad här det före jul någon gång. En tidig kväll, men det var ju becksvart. Och så gick jag och lyssnade på ljudbok. Mm. Så mötte jag... Så att det var 4-5 ungdomar som kom gåendes på en liten mörkare väg. Och jag ska inte säga att jag var rädd. Nej. Men jag hann tänka, vad blir det här? Mm. Och så jag tog ur de där öronen och tänkte, jag ska åtminstone inte vara oförberedd. Och så säger de Grytsi. Mm. Och jag varit nästan liksom charmad av det faktum att de här ungdomarna säger hej. Ja. Sen ska jag inte säga att jag blir nedslagen i Sverige om jag skulle gå på en gata. Men det finns ändå en annan... Det har byggts upp en större rädsla i Sverige. Ja. Så kan jag känna. Ja. Jag håller med. Tycker det är kul att man stannar vid ögonstället och barnen går över. Och de små barn i sina västar och de vinkar och de tackar. Ja. Och jag tycker det. Men för att avsluta den. Fanns det någonting under din första månad som du kände... Fanns det något tvivel som kom av den där korta tiden? Nej, faktiskt inte. Jag kom ju till Langenthal, grannbyn inte det första året. Och vi blev ju väldigt, väldigt väl omhändertagna. Ja. Väldigt proffsig attityd från alla runt omkring. Och, jag kan säga, det kändes väldigt, väldigt bra från första stund faktiskt. Jag har inget negativt att säga. Hockeymässigt då? Ja, hockeymässigt. För där kunde jag känna att jag sprang på en annan typ av människor. Lite mer besvärad av att tappa ansiktet när du var kritisk. Lite mer, kanske också som vi pratar samhället, lite mer, jag ska inte kalla det egoistisk, utan mer individualister. Mm. Att jag tar ansvar för mitt, jag sköter mitt. Vill jag ju testa det här så testar jag det här. Det kunde jag tycka kollidera med min världsbild. Sen lite grann det här med att man förväntas att coachen ska säga precis allt var de ska åka. Ja. Höger, vänster, tre meter. Ja. Där stoppar du och åker i två. Helt rätt. Nu överdriver jag lite grann, men lite grann var det att man väldigt, väldigt väntar på var ska jag åka. Det kände jag också. Och hur ska vi spela upp? Och det här lite grann som jag tycker att svensk hockey har byggt upp väldigt bra från med hockeygymnasiet allting under de sista 20-30 åren. Just det här med att man lär de unga väldigt tidigt med att läsa spel och read and react liksom lite grann tycker jag. Mm. Som svensk Sverige är bra på. Mm. Där kunde jag tycka att, men jag tyckte att fick man jobba en tid så som att man jobbar, det här är ditt ansvar. Nu får du ta ett beslut. Ja. För det är du som är där ute och ibland, ja du vet du det kan man även få sen hemma. Liksom, vad ska jag ha gjort där? Ja. Jo, för jag har ingen aning. Nej. Ja, ska vi gå vidare? Ja. Här då, kommer det här. Mitt första intryck av Swiss League. Underhållande hockey. Alltså, där tycker jag att det skiljer sig från svensk hockey. Svensk hockey är mer strikt, mer kontrollerad, mer... Jag ska inte säga att den är tråkigare. Svensk hockey, SHL och allsvenskan, division 1 för all del, kan innehålla väldigt bra hockey. Mm. Men det känns som att den är mer uppstyrd. Mm. Det du nyss pratade om. Mm. Betydelsen av att en tränare sagt att du ska svänga vänster här, du svänger vänster här. Ja. Här finns det öppningar för egna lösningar som jag tror gör hockeyn som sport underhållande. Jo, och jag tror att man... Det finns ju vissa, man ser ju, tycker jag, på vissa lags importer har ju haft rätt så fria roller, kan jag uppleva det. Ja. Kanske måste vara så. Ja, för att de bryter ju mönstret. De gör det. Tittar på SHL hockey och allsvenskan hemma och det är mycket sätta press och det är mycket, det går fort och jag tycker man är väldigt skicklig många, men det kan ibland bli lite stereotypt, det kan jag tycka hemma. Ja, det är ett bra ord. Ja, och här finns det lite, man, ja, men det är också lite på chans med att riska. Ja, ja. Det är väl det som hemma att man inte
Nej, men jag kan tycka att ställs du inför ett 50-50-läge här så ser du en möjlighet att göra någonting fräckt offensivt. Ja. Medan en svensk skolad spelare alltid är better safe than sorry. Ja. Och jag vet inte, produkten Swiss League blir underhållande. Jag har haft en del svenskar på besök, både familj och vänner. Mm. Alla säger samma sak. Vilken kul hockey det var. Min brors fru, som kanske inte är någon hockeyexpert på det sättet och måttligt intresserad, men hon var alldeles begeistrad. Mm. Medan jag hade en puls på 250 när jag kom hem den kvällen och tog ett glas vin. Så att man kanske ser det med olika ögon, men jag tycker att det finns ett underhållningsvärde i den. Jo, det tycker jag med. Sen kan jag tycka att den kommer inte riktigt ut, Swiss League kommer inte riktigt ut. Medialt är ju NLA, National League, väldigt, det skrivs om de spaltmetrar. Swiss League är lite grann vad allsvenskan var för många år sedan hemma i Sverige, kan jag tycka. Men den förändringen som, och det här tog jag upp med någon ganska nyligen, det hockeyallsvenskan gjorde tycker jag som var bra. Det vet jag att man pratar om, att man var inte en andra liga utan man var den andra ligan. Ja. Det vill säga det var en skillnad i hockey. Mm. Jag ser också tillräckligt med NLA på tv för att säga att det är bra hockey. Mm. Men den är ju lite mer åtminstone strikt och kontrollerad. Ja, så för folk som vill se den här Figren gå in och smacka ett slagskott, eller Gary Nunn utmana i fart, eller Devo eller någon annan gör, alltså, de finns det plats för här. Ja. Det håller med. Men jag blir ju 10 år äldre. Det har gått fort och får bli gammal. Alltså, ja. den sliter lite grann för att jag tycker inte att man har den här. Nu är jag lite motsägelsefull när jag pratar om att svensk hockey kanske är strikt och kontrollerad. Men någonstans vill man ju det som coach också. Mm. Vi ska följa en given gameplan. Den avviker vi ifrån. Ja. Nej, gott och ont. Nej, men jag kan tycka att liksom det här med att jag tittade gärna om dagen, så Dick Axelsson kommer tillbaks, kan göra skillnad i en match, bryta ett mönster, slå ner på tempot, växla fart, lite sådär. Ja, man ser, Marcus Paul som kommer in från tappat ner till Mörrum, och så kliver han in och så gör han, trampar ut en back och hänger i första för Växjö. Och de här spelarna som var för de här som gjorde det extra, det vill ju också folk se. Ja. Folk vill se vinnare, folk vill se när de vinner, men man vill också se lite underhållning. Och det finns här. Ja. Och en sak som jag slås av är att jag tycker att många av spelarna, inte bara hos mig eller i ditt lag, ser ganska happy ut. Ja. Det finns någon slags kärlek till sporten. Ja. Och jag upplever när jag hamnat i lite tuffare diskussioner med enskilda spelare hos mig, som kan ske av olika skäl, men i vardagen, så tycker jag ofta att det känns som att de antyder att jag gör ju vad jag kan, jag älskar ju det här. Mm. Alltså det är mer kärlek, mindre ett jobb. Mm. Ja. På ett sätt. Ja. De har inte samma drivna ambition som svenska spelare har. Nej, och jag tror också att det har att göra med att importstoppet finns, och det finns inte så många spelare. Så kan det vara. I Schweiz. Så kan det vara. Gör att går du igenom junioråldern och har en hyfsad talang, du kommer ganska långt. Ja. Ja. Men sen att man i den här ligan också, vi har ju ett exempel med Michael Rudolph, en schweizamerikanare som jag har, nummer 71. Bra size, en fantastisk lojal spelare, jag gillar han på alla sätt, en bra kille. Han har ju nu gjort ett val att han kommer kliva av hockeyn till nästa år. Han ska satsa på bankjobb i USA och gått någon utbildning i Schweiz. Det är ju också lite ovanligare i Sverige. Ja. Har du hamnat i hockeyns spår så ska du kräma ur varenda möjlighet du har. Men här tycker jag det är fantastiskt. Det gör mig ledsen i hjärtat, för jag gillar honom. Men jag högaktar beslutet och respekterar. Jag tycker att det är fler som studerar vid sidan om här. Det är det definitivt. Som ser sitt nästa efter hockeyn, ska göra det här. Ja, och att hockeyn det är inte ett jobb, utan det är någonting jag tycker om att göra. Och går det vägen så kan jag leva med det. Men annars har jag en till fot att stå på. Och det är bra. Det tycker jag också är bra. Det är många som kommer. Jag har en tenta på universitetet. Jag måste nu åka ner till. Jag blir glad varje gång. Jag hade Dal Piano som spelar Ambri Piotta. Jag åker ner till Lugano. Jag måste göra min tenta förra året 3-4 gånger. Och nu har jag flera spelare som också har det. Så att, och det tycker jag är smart. Tycker jag också.
hoppa vidare. Spänningen är odelig. Min idé om svensk... Nej, det är om svensk hockeyfilosofi. Min idé om svensk hockeyfilosofi. Det var en marig fråga. Eller, jag kan väl tycka så att jag gillar ju det svenska att bygga lag. Ja. Även om det håller på att gå, hela samhället går ju till ett mer jag fixerat samhälle, kan jag tycka. Men jag tycker om svensk hockey på, vi är bra på något sätt bygga lag, ja. Ha team. Inte överallt, inte alltid, nej, men jag tycker att det finns en tanke att vi är ett team, vi är ett lag. Jag tycker att man gör mycket från förbundets sida med att man har en tanke med hockeykonsulterna som åker ut och hjälper till på olika sätt i lag och med allt från övningar man kan hämta övningar. Det finns mycket inom svensk hockey som det är en stor familj på något sätt. Men det här är ju också lite av det jag kan känna går igen i samhället i stort. Det vill säga, i Sverige så är vi bättre på, om det är bättre, men vi är åtminstone mer mån om att ska vi komma någon vart så ska vi göra det tillsammans. Ja. Man sitter inte på samma hemligheter. Det kan jag tycka man gör lite mer här. Mm. Man sitter på sin sanning och håller på den. Ja. Sen har jag kanske inte fått full inblick i schweizisk hockeyn, så jag vet hur utbytet är mellan klubbar eller om vi är liksom under samma paraply. Men det är ju ändå rätt intressant ändå, för att om du tittar på den här undersökningen som har gjorts om över världen, när man tittar att Sverige har blivit utsett flera gånger till att vara världens mest individualistiska samhälle. Okej. Okay. Vilket gör att det krockar lite grann grejen. Att vi är väldigt... Jag har goda vänner som jobbar med ledarskapsföretag och sådana saker som är egna företag. Och de säger mycket rätt om att när svensken går in i en affär och handlar så vet... Ja, procenten kan jag inte säga, men väldigt många vet inte vad de vill ha. Mm. Och så går man in i klädaffär och så är det liksom så kommer en expedit och så kan jag hjälpa till med någonting. Och med vetskapen att de flesta då inte vet vad de vill ha. Mm. Då står det en människa som kanske har kunskap om färger och tittar på dig hur det ser ut där. Kanske kan ge tips, men vi är ofta nej, jag tittar bara. Ja. Och det känner jag med nej, jag tittar bara liksom, kom inte. Ja. Det här är min målgård liksom. Ja. Hissarna, vi är tysta. Nej, men så är det. Vi sitter själva på bussen. Vi samåker inte. Alltså det är mycket sånt där i samhället som lite grann krock, men när vi kommer i det här laget då så bygger vi team på något sätt. Ja, men det gör vi. Och det är väl historiskt starka på. Ja. Det är så landslag har varit framgångsrika också. Men sen kan jag tycka också att det finns ju en tydlig hockeytaktisk filosofi i Sverige. Som jag tycker, tittar du på SHL med 14 lag så det är inga stora skillnader mellan. Det är nyanser som skiljer lagen åt i sättet du spelar på. Ja. Här kanske det är mer... Här kan man bygga det utifrån sitt lags förutsättningar att göra något bra. Ja. Och det kanske också ligger i det faktum att det är väldiga skillnader här mellan klåten i den änden, om jag ser till förutsättningar, vad jag förstår, ner till de minsta klubbarna. Ja. Och så har vi allt däremellan. Ja. Att man måste bygga det utifrån sin... och det kanske man inte behöver i Sverige, för gapet är inte lika stort. Nej, men det... Sen undrar jag om svensk hockey går åt ett håll där vi fostrar och formar individuellt extremt skickliga unga spelare. De åker fort, de skjuter bra, de är tekniska som få, men de tänker inte hockey. Nej. Och jag tror att en anledning till att det har blivit sämre, inte bara i Sverige, det är att vi har tagit bort det här som du och jag gjorde när vi var barn. Mm. Det vill säga man var på uterinken och spelade hockey. Man singlade klubborna som vi sa. Någon stod och blundade. Man tjuvkikade lite grann för att få med bästa polaren i sitt lag. Och du spelar mer hockey där du fick lösa. Där du fick prata hockey. Absolut. Du spelar med lite kill som är högre. Ja. Man hade blå täckjacka eller grön eller röd. Du var tvungen att titta upp. Precis. Det är en sak som man alltid... För idag lever du lite skyddad. Du åker på de här campen och du betalar 7 500 för 2 dagar. Mm. För det är någon gammal stor stjärna som ska berätta för dig hur du skjuter bäst med just den här klubban. Ja. Och då tror vi bygger individer. Så svensk hockey ska värna det. Och jag tycker att schweizisk hockey, jag har ju försökt i åldern att bygga en...
delaktighet. Jag vill att våran GM ska vara närmare oss. Jag vill att våra läkare och fysio och materialare ska vara en stab. Ja, just det. Och tillsammans med spelarna så är det lite vi mot världen. Ja. Och det handlar ju om att bygga laget. Ja. Sen kan vi prata detaljer i hockey, huruvida du pinchar eller inte. Eller du... Ja, nej, men just den här spelförståelsen. Gamla svenska smarta centrar. Ja, sådana kan man sakna. Ja, men det är klart, det här pratar vi jämt om. Men jag tror att det var väldigt mycket... Man växte upp med landhockey, man spelade väldigt mycket två mål. Ja. Tränar idag, jag vet inte, U13 nu, U14 kanske, har ingen aning. Tre pass i veckan, fyra. Hur mycket tid får vi spela två mål? Nej. Och där det inte är bestämt vem som gör vad och när du gör just det där. Utan precis, du bara gör fria, det. Fria. Jag växte själv upp med flera duktiga ungdomstränare. Jag hade bland annat sen Werner Persson, Thomas Storm, Ola Olsson och Ove Stahlsten som körde fysiskt. Och så vi, det var väldigt mycket experimenterande av... Det var ju mycket liv, vi lirade mycket. Även om det var individuell träning med puck och så och klubbteknik, så var det ju, vi spelade ju mycket. Det är Werner sa alltid att minns det så väl, spela det är den bästa, det är den bästa träningen om man kan ha kvalitet i olika former då. Smålagsspel, storlag, allt möjligt. Jag vet någon har berättat om Liverpool när de var som bäst på 80-talet, så hade de i stort sett enbart spel på sina träningar. För att nivån var så pass bra, spelarna var så pass ansvarsfulla. För det är ju där du ställs inför de situationer du har. Sen är det, tror jag också, hur du tänker. Min farsa som är gammal hockeymänniska, han säger än idag till mig: men sitter de ner med tavlan då? Ja. Och det gör ju inte våra spelare, åtminstone inte mina, naturligt som man kanske gjorde förut. Nej. Där man diskuterar en spelvariant, en teknisk variant, hur gör vi uppspelet. Man förväntar sig, som du var inne på förut, det är du och jag som ska kliva in. Och så ska vi berätta att här ska du svänga, min gode vän. Men sen finns det de här, förmånen hade Alexander Bergström i Karlskrona. Ja. Och han var ju väldigt, väldigt taktiskt kunnig och duktig, men han hade ju under reklamen här på byxan i sån här, har du, man kan ta loss den då. Där hade ju han en spelplan. Så han kunde ju rita dem med Joel eller Kruseman, vem han nu spelar med. Och så satt de och ritade på bänken under matchen. Jag åker där och så där. Och de finns ju, men de är undantagna, eller hur? Nej, men man får hjälpa dem. Jag tycker man får helt enkelt hjälpa dem. Det är som i skolan, det är, man får hjälpa dem helt enkelt. Ett sätt att lösa det här, nu får ni den här grejen, hur gör vi här? Och ett sätt att hjälpa dem är att inte ge dem allt. Nej. För om du tar det till en viss gräns och sen säger du... Det kan ju vara en tekningsvariant, det kan vara en PP-lösning. Mm. Om jag, i samma ögonblick som jag tar på mig sanningen, att det är jag som ska berätta för er, så fråntar jag dem ansvaret. Ja. Och det tror jag gör dem till sämre hockeyspelare. Man kan ju också inte ge dem någon, man kan också ge dem så här, men nu gör vi så här, gubbar. Och sen så spelar de och så gör de så, och så blir det knas. Ja. Ja, men du sa ju att du skulle göra så här. Ja, men nu gick det ju inte. Nej. Då får du hitta en annan lösning. Ja. Det är ju du som ska lösa uppgiften där och då. För att jag säger att du, men står det en patrull där så kan du ju inte springa rakt in. Då får du hitta andra. Men det kan man ju säga, vi är ju mer, generellt tror jag svensk är mer systematisk, mer kontrollerad. Ja. Mer... Men då kommer du i tidig ålder också. Ja, det gör det ju. De har ju en annan fostran när du kommer upp. Ja. Du går igenom hockeygymnasierna i Sverige, genom juniorverksamhet. Då är du van med video, du är van med spelidén, du är van med... Här är det mer lacho, jag menar inget negativt med det. Nej. Ja. Är det jag nu? Har vi en till då? Min känsla innan slutspelet, ja. Ja, du. Du har ju upplevt dem, du. Vad är det som väntar? Ja, jag tycker att det är, jag brukar säga det där. Det är ju top of the cake, som man säger. Ja. Grädden på moset, om vi pratar svenska. Men... Ja, vad ska jag säga? Jag tycker att allting, det är som, det är väl inget sker på slutspel här än hemma. Det blir mer runt omkring, det blir mer folk. Det blir mer, men det finns också en liten grann liksom i spelet. Man ser att det blir ju inte det här kanske skönspelet varje match, utan man spelar som inte, kanske då som jag pratade om tidigare, vågar
kanske det är de som vågar hålla ut, vågar göra det extra. Kanske det är de som kan bryta en jämn match liksom, i ett kvartsfinal, slut, semi eller vad det är. Men nej, jag tycker att det är bra tryck på de matcher som jag har varit med om. Det är bra tryck från publiken och det är, nej, jag tycker det är häftigt. Jag tycker någonstans att det blir en... Det har jag målat upp för min egen värld, men det ligger någonting i luften. Och det hör ju ihop med naturens förändringar. Ja. Våren kommer. Jag får vårkänslor redan nu i det här landet. Det har inte kommit någon vinter där jag bor i alla fall. Nej, inte här. Men just det här att det byggs upp någonting. Nu möter vi er som är någon slags övning inför ett slutspel. Då ska vi in i en härlig match att spela. Ja. Braka samman mot två bra lag. Ja. Och sen tycker jag det är intressant att se hur... För jag vet efter 2 år i Norge, jag vet efter svensk hockey, men jag tror varje land kanske har sina kulturella skillnader i vad som sker. Dels det här runt omkring, som du säger, blir det mer publik, media, förväntningar, förhoppningar, men också vilka av spelarna kommer gå först? Ja. Vem går främst i ledet? Vem är det som vågar och vill leda laget? Ofta sker ju förändringar där. Ja. Jag kan i alla fall av egna erfarenheter känna igen att det är någon som överraskar som kliver fram. Det här är en playoff-spelare. Ja. Och det ska bli intressant. Ja, men jag hade några så i fjol där som tycker jag verkligen klev fram och tog ett ansvar. Inte för att göra massa poäng, men utan mer tog ett ansvar som kedja. Då har det Nico Dunne som spelar Rapperswille nu, Robin LeBlanc som har slutat och Tom Gerber som spelar Langen, som fortfarande en kedja som verkligen klev in och var beredda att betala allt pris för att laget skulle gå bra. Och det var nog underbart. Så var det många, alla andra gjorde sitt, men alltså, det var en underbar känsla att se killar som bara gick in och de var i sin bubbla. Jag behövde inte prata nästan med dem, utan de bara... Men det är den bubblan man vill uppnå. Ja. Det är den man vill själv vara också. Ja. Sen tror jag att det är en konst som coach, eller jag vet det, att gå lite vid sidan av, det vill säga låta spelarna vara där, så får man själv som coach ta på sig ett ansvar och både hålla dem på jorden eller gjuta mod, hantera den där tuffa förlusten eller inte låta det stiga i något huvudet när man vinner. Nej, balans. Men jag tycker det är, sen är det så här, tycker jag, slutspel. Jag tycker i det som jag har lärt mig under de här 2,5 åren är ju lite grann att det finns undermedvetet, så finns det en tanke från många lag här att vi går ju ändå till slutspel. Ja. Och då kan det bli lite, ibland lite serielunksmatcher. Här och där, både från flera lag, inte bara där jag var. Nej, men det är ganska givet kanske med lagen sett till förutsättningar. Jo, och det är så att nu är väl alla klara för slutspel, jag förstår nästa år. Det är ju som det är då. En sak som jag reagerar på här, som det kanske är av godo, jag vet inte, men det här att man inte spelar varannan dag. Jag har haft 2 år i Norge med genom finalspel där man spelar varannan dag. Här är det inte det, va? Här är det 3, tisdag, torsdag, söndag. Nej, onsdag, fredag, söndag. Onsdag, fredag, söndag. Ja, men då har du ju... Sen har du en vilodag. Ja. Ja, alltså det jag vill se hur det gör. För någonstans när du spelar varannan dag, då är du ju... Du tränar aldrig riktigt. Nej. Åka ur, åka in. Du släpper ju träningarna praktiskt taget. Ja, det, så blir det. Man... Så här får man en bonusdag. Vad gör vi med den? Ja, där får man ju känna... Där får man liksom ta... Absolut, tempen. Ska vi vila helt idag? Stanna hemma, gubbar? Eller vi kanske ska träna idag? Ja. Sen är det väl en fördel här att vi inte har så långa resor. Nej. Tar du det i svensk hockey så kan det vara extremt slitsamt. Ja. Är det Luleå och Malmö? Det är klart du flyger och så vidare, men det är ändå det tar på krafterna. Ja, tar vi SHL så är det ju, de klarar sig hyfsat bra. Allsvenskan. Planerna, men allsvenskan har det ju enormt tufft med. Vet du när vi spelade mot Västerås i Karlskrona? Och det var ju buss hem på natten. Va? Men vi åkte dagen innan, vi åkte nästan direkt och så upp. Och så man visste knappt var man var. Är vi på hem eller? Vi hade ju en sån Timrå borta vi. Där vi, då var det ju dagen efter matchen. Ja, just det. Så vi kommer alltså hem på matchdagen och rullar bussen in typ torsdag morgon. Så ska du hem och vila någon timme. Och så ska du... Det är klart att det... Men det är lika för alla lag. Men här sover du i din säng varje natt. Ja, och det är bra. Det är ju en fördel naturligtvis. Jag tycker det. Sen finns det något lag som är lite längre bort. Det är
Det är väl visp då som är... För all del, men det är ju med svenska motmätt så det är knappt så vi tar av oss jackan. Nej, det är liksom... Det är lite... Det är ju nästan lite derby. Nej, men alltså... Jag kan tycka ibland när vi åker 2 timmar så stannar vi med bussen och fikar. Ja, det är ju vi också. Och där pratar vi om att... Men jag tycker att man tar seden dit man kommer. Det var lite ovanligt. Ja. Men, vi har stannat nere i Montreux, i trakterna Montreux. Jag vet inte vad det heter där. Det ligger fantastiskt fint ställe. Vattensjön på andra sidan. Ja, Gruyère är det då? Ja, det kanske det är till och med. Och sen när man ser spelarna kliver in och kommer med en stor bulle eller en tårtbit och en cola till det, då känner man lite så här, okej. Okay. Men för all del, jag kan leva med det. Vi är där också. Jag lämnar den. Ja, vi lämnar det där. Fokar upp den sista. Men jag tänker på mina vänner i Sverige. Ja. Saknar du Sverige? Nej. Jag saknar vänner naturligtvis. Ja. Men jag saknar ju också kanske sin egen lilla koja. Ja. Sin egen kaffekopp och... Mm. Sådär. Det kan jag sakna. Vänner saknar man också. Och det tycker jag. Men jag kan ju också säga att man lär sig att se vilka som är ens vänner. Ja. Man kan ju också vara hemma och inte träffas ofta heller. Absolut. När man är i en hockeybubbla och så kan det vara. I Sverige med alla resor så har man inte så mycket tid heller. Ja. Flyttar man runt i Sverige så tappar man ju... Ja. Det är liksom 7 timmar från Karlskrona till Stockholm liksom, eller till Uppsala. Så frågan är hur många gånger träffar jag dem när vi bodde där. Ja. Det är klart att Sverige är Sverige. Jag har lärt mig att tycka om det här landet. Och kulturen, maten och ostarna och chokladen och... Men det är klart att hemma är ju alltid hemma. Ja. Det jag kan känna är att det finns en... Du är lite grann inne på det. När man har det i sin vardag, de här människorna runt sig, så kanske man inte tar hand om dem som man borde. Nej. Man ägnar inte dem den tiden. Nej. Och det är först när man hamnar långt bort som jag inser det. Och att jag också saknar dem. Ja. Jag kan tycka både familj och vänner, jag som lever själv här nere. Fördelen som vi har, du och jag och andra som lever med hockeyn, är att man får en familj i form av spelare, ledare, supportrar, styrelse. Som är väldigt vänliga. Och det är ju ett fantastiskt folk här. Ja. Människor är verkligen inbjudande och öppna. Det var ju som vid jul här. Vi hade ju bara 2 dagar ledigt, så jag bestämde för att jag är kvar. Tommy var hem till Sverige, skulle till familjen. Jag vet inte, och så sa jag det i en intervju i våran lokaltidning, att jag ska vara här själv, men det är inte ett dugg synd om mig. Jag ville verkligen liksom understryka att jag sitter inte hemma och gråter. Mm. Men jag tror säkert att det var 10 olika personer som bjöd mig hem till dem och deras familjer på julfirandet. Det är en fantastiskt fin gest. Ja, det. Så det finns en verklig värme och vänlighet, tycker jag. Men jag kan ju mer vara att jag saknade, det var ju som jag igår, alltså jag fick semla på jag ville ha en semla. Jag hade varit beredd att göra vad som helst för att få en semla igår. Alltså de här små saker. Ja, eller i mataffären att jag inte hittar filmjölk. Ja, eller kaviar. Fortfarande inte kaviar, men då åker jag till Ikea. Jag är ju en av deras bästa kunder. Ja, men det har man lärt. Så jag kan mer sakna den här uppsidan av Sverige. Ja. Men min vardag är ju fantastiskt fin här. Ja. Jag kan heller inte klaga på den. Men jag längtar å andra sidan till att få komma hem och möta folk. Jag hinner faktiskt med 2 dagar i Sverige när vi får det här landslagsbreaket nu. Mm. Och det ser jag verkligen fram emot. Men då blir jag ju stressad istället, för jag vill äta den maten, jag vill träffa dem, jag vill göra det. Men bara att komma iväg tror jag kan vara bra. Ja, men det är nog. Jag har inte gjort det här året överhuvudtaget. Förra året gjorde jag det här lite grann. Du blir allt mer schweizare, du? Ja, jag vet inte. Men, när jag är hemma sen så tycker jag det är skönt. Men då kan jag ju längta tillbaka till... Ja. En sak som jag saknar, som jag inser när vi pratar om det, det är ju... Jag tycker om de här lite djupare samtalen över en middag. Mm. Jag kan ha dem med schweizare, vi pratar engelska, jag börjar förstå kanske lite tyska ord och så. Men de här... öppenhjärtliga, djupsinniga diskussionerna även med en materialare eller med en doktor kommer upp, eller att sitta med en spelare och prata
gemensamma beröringspunkter. Mm. De har man inte på samma sätt. Nej. Det finns en annan distans och den kommer ju det faktum. Jag har insett hur stor betydelsen av språk och kommunikation är. Ja, det blir ju en, vad säger man, språkförbistring. Det blir ju det. Och det gör att du kapar, jag kan i alla fall känna att jag kapar en del av mina nyanser. För för mig är kommunikation väldigt viktigt. Mm. Och jag känner mig lite mer begränsad här. Ja, det, så är det. Nej, men jag kommer att förstå att jag skulle dra några skämt på översätta de svenska, så drog de på engelska. Ja, och det är inte bra. Responsen var helt, bara, de satt där. Jag tänkte så här, okej, det var roligt, grabbar, men okej, det funkar inte här. Och så att, men det, just det sa jag. Ostbågar, jag tar en ostkrok så här liksom. Förstår inte. Men jag hade bara en ena keeper, Silas, han sa till mig senhösten att vi diskuterade huruvida engelskan jag har det tillräckligt bra. Så sa han att, vilket gjorde mig en meter längre, för han sa att du kan ju till och med skoja på engelska. Då har man kommit långt. Ja. Och det värmde mitt hjärta, ja, för humor är en viktig del av ledarskapet också. Ja. Men visst uppstår de där. Och sen som jag har, jag tycker det här med domarna. Jag var förbannad, gjorde en svag insats i Turgau. Men jag låg inombords samtidigt som jag skällde på domaren, kom fram, det var något sent byte. Mm. Och han pratade tyska, franska och gafflade på mig. Och jag svarade på svenska efter ett tag, för jag tänkte han pratar inte engelska. Nej. Och då insåg jag när den där situationen var klar att ibland den enda fördelen när man inte kan ett språk är att man kan bete sig och säga saker som man inte borde säga från två parter. Mm. Han förstod på mitt kroppsspråk och min röda färg i ansikt att jag var inte nöjd. Och jag såg att han accepterade inte vad jag sa. Nej. Och vi vet inte vad vi sa. Nej. Så det är väl enda fördelen. Men språket är en viktig sak och där kan jag känna en skyldighet. Och jag har faktiskt lite dåligt samvete. Jag måste jobba på mina möjligheter att komma in i det språk som talar. Jag tycker det är min skyldighet och det är av respekt för folket. Absolut. Här. Ja, men vi tog några tyska lektioner förra året, familjen. Ja. Jag vill till att jag har ju familjen nere och det gör att för mig blir vardagen ändå väldigt, väldigt normal. Det kan jag förstå. Och det är underbart faktiskt för mig att ha familjen här. Jag känner att dels kommer vi närmare varandra faktiskt, som man kanske inte gör hemma. Ja. Det är vi liksom. När jag åker hem så är det liksom, jag åker inte, det är vi gör saker mer tillsammans nu än vi någonsin har gjort hemma. Ja. Och det tycker jag är... Det blir ett äventyr. Ja, det blir ett väldigt äventyr och vi får uppleva det tillsammans. Ja. Och det tycker jag, för mig det är guld värt, för de satsar ju allt på att åka ner med mig på ett jobb liksom. Mm. Jag kan känna för min del så handlar det om att det ger mig ett perspektiv på livet. Och jag är en sån människa som tror att ju mer jag får se, ju mer människor jag får möta som inte är som jag är, det gör någonting med mig. Ja. Och att få vara i en miljö där jag inte kan kulturen i den minsta detalj, där jag inte förstår allt som sägs. Det är en utmaning i min vardag som jag är stolt över att jag vågade ta. Sen är det ett bra liv, ett bra jobb, vi har bra betalt sett i ett världsligt perspektiv. Ja. Men jag vill också påstå att det kräver sin människa att våga ta det steget. Och det är glad framförallt, men även lite stolt över mig själv att jag vågar göra. Det är lätt att sitta i den här lilla bubblan i svensk hockey. Ja. Hoppa runt och... Ja. Men det här, för mig passar det. Sen har jag full respekt för att alla människor inte har det drivet. Man vill bara ha det trygga, det nära. Men jag är inte den personen. Så för mig har det varit... Jag menar, det är kopplat till vänner också. Det jag framförallt känner det är att väldigt många... Jag ska inte säga att de är avundsjuka, men de är väldigt nyfikna på livet jag lever här. Ja, men så... Och det är klart, du lägger ut de finaste av bilderna från Engelberg och från Grindel. Jag lägger inte ut på morgondimman i Olten eller när jag åkte dit för fortkörning eller något sådana saker. Men det är ett sagoland på många sätt, Schweiz. Så jag är tacksam att jag får den upplevelsen. Ja, men det känner jag hela tiden. Man får aldrig tappa den här tacksamheten att man får jobba med sin passion och sin liksom hobby nästan från början. Ja, det är det. Inmakalöst vacker miljö. Ja, jag var uppe på till Vattenfallen uppe i Schaffhausen igår. Det är så mycket vackert och det tycker jag mellan då jobben, mellan träning och allt, och tycker jag det är skönt att få åka den här naturen, för den ger mig otrolig energi. Ja. Så känner jag. Och det landet erbjuder ju så mycket. Ja. De här kontrasterna också. Ja. Bra. Ja, men jag tycker att matchen mot Olten här, nu har vi haft två varsin incident med
någon som har varit lite het lever. Och det är ju någonting som det är skönt att vi kan prata om när det händer. Ja. Sen tycker jag att det är två hockeylag som vill. Jag tycker att det måste jag ge dig också, Fredrik. Jag tycker att du har fått en ordning på Holt. Jag säger inte vad ordning till, men du har fått en, man ser att det finns liksom en mer tydlighet över det spel. Jag har sett dem i två års tid. Ja. Och det tycker jag, när vi möts så är det, jag vet att nu blir det bra hockey och nu gäller det att vara på. Ja. Det är kul matcher. Absolut. Det har varit, absolut. Det innehåller ju kvalitet, tycker jag. Så att, nej, men så det känns roligt att få. Och så vet jag att det är liksom det är två topplag som möts. Det kan, ja, men om vi står där, då är det så här. Och ja, däremellan så och det ska jag ge dig. Det sa jag när jag pratade om här innan du dök upp här, så har jag stor respekt för det ledarskap du står för. Det finns en mänsklighet, det finns ett sätt att resonera. Och jag vet, när vi står där på bänken så står vi båda två med svarta ögon. Men det hör till sporten, och konsten är inte att ta bort det, utan det är att kunna se det där vid sidan av och leva med det. Så att, vi gör oss redo för kamp. Jajamän. Kör hårt.